Och välkommen tillbaka till min kanal. Camilla heter jag. Har lite skönhetskanal här. Prova lite olika smink och hudvård och så vidare. Lite unboxing och ja, allt möjligt inom skönhet. Till dagens video. Jag har några produkter jag har valt ut ur min lilla korg, tänkte jag säga. För att prova den här videon. Och jag kan visa. Då är det alltså en blush, illuminating blush från Mud Musky, concealer, crayon från Makeup Mecca, en kontorpalett. Ja, jag länkar produkterna i beskrivningen. Och sen kommer jag lägga på med mascara och lite sånt. Men ja, jag håller på att utforska ljus och vinklar och lite sånt här, så ni får ha lite överseende med det mesta. Men i alla fall, jag har lagt på primer, foundation och lite concealer. Mitt ansikte är mycket bättre, kan jag säga, och ser finare ut även med smink på. De produkterna jag har lagt på är alltså en sån här pore blur primer från Revolution och Makeup Mecca's Moisty Matte Foundation. Och de har två olika färger, så jag blandar dem så det blir lite mer perfekt. Och sen även Makeup Mecca's concealer. Ja, och sen använder jag Beauty Blenders lilla svamp. Ja, vi hoppar in i den här lilla paletten då. Så jag kommer bara lägga bronzer, eller som bronzer liksom. Det var inte så mycket skillnad egentligen, men jag tror att jag ska prova den där, tror jag. Vi får se. Jag tar en liten pensel från Newstar. Får se nu då. Nu kanske jag tittar ner lite, det får jag spegeln här. Men så jag inte. Det, alltså jag älskar ju deras krämbronser. Den här. Ska vi se. Så. Den älskar jag. Det är jättelätt att ta på. Det var bra att den inte var så pigmenterad från början. Eller, ja. Det är för jag vill hellre bygga än att det blir bara jättemörkt på en gång, liksom. Ja. Jo, men det. Och sen är jag väldigt blek just nu. Ja, jag är blek i hyn, men under foundation är jag röd. Så det är liksom. Och rödheten har ju börjat lagt sig i alla fall. Så när jag tar på foundation då ser jag ut som ett lik. Ja. Nej, men vi kör på. Så nästa produkt ska vi gå in på. Concealern från Makeup Mecca. Det ska vara en Invisible Cover mineral concealer. Och jag har i färgen light. Så var det. Liten. Så jag tar nog på fingret och oj, lägger. Ta en liten. Ja, jag lägger upp så där. Lutar lite bara och jag viskar och titta. Och jag har ju ganska matt foundation, så vissa concealer liksom vad heter det? Gifter sig inte med foundationen, men den här verkade gå bra. Jo, men den här concealern tror jag tyckte om faktiskt. Eller jag provar dem mer, såklart. Ja. Men den kändes bra. Nu var jag inte lika mörk under ögonen. Så den gillar jag. Som lite första intryck då. Nästa produkt. Då tar vi lilla. Vad heter det?
Illuminating blushen från Mud Musky. Och jag kommer göra samma sak. Fast ta svampen och... Att jag lägger ut lite grann på handen. Oj, vilken färg. Jag är mer som en... Jag vet inte om ni ser. Den är liksom rosa skimre. Det var ju mer som en... Vad heter det? Highlighter nästan. Så jag lägger på lite här. Jag vet inte om jag ska kalla det här blush liksom. Men ja. Ja, ni ser ju. Det är ju mest... Det var ju mer som en... Highlighter, men den var ju fin. Faktiskt. Var den. Ja. Ja, det är fin var den i alla fall. Jag ska försöka öppna den här också. Och det är crayon från Make It Mecca. I färgen Peachy. Peachy. Så ser den ut. Och det är skruvgrej. Är det? Japp. Oh, gud, jag måste färga mitt hår, men jag har inte vågat gjort det när jag varit så känslig i hyn, eftersom det är så nära. Men jag tänkte ge det en vecka till, så jag får ha lång utväxt en vecka till. Nu kör vi, jag lägger bara på lite här och så... Eller här, på ögonlocket. Oj, vilken färg. Den vart liksom... Vilken spännande färg. Lite sådär. Jag ska... Så, nu har jag lagt lite under ögat också. Så nu ska jag bara gå över med en liten pensel och greja lite. Och så bara på med lite mascara. Så kollar vi snart hur klar i alla fall. Och en liten lätt look. Snabb att göra. Ja, mascaran jag använder är från U-Star. Curl och Define. Och på läpparna tog jag ett matt läppstift från Catrice. Och det är i färgen Nude 020. Ja, men då har vi ju gått igenom, eller gått igenom, har jag ju provat paletten. Ska prova mer, helt okej. Okay. Som första intryck då. Crayon. Väldigt peachy. Men krämig och lätt att ta på. Jag tyckte det var väldigt fin och speciell färg faktiskt. Så den ska jag också testa med såklart. Och så den här så kallade blushen, illuminating blush. Blush drop står det. Jag tyckte ju mer att det var en highlighter. Så nästa gång jag ska prova den ska jag lägga lite blush under och sen den här. Dropsen då. Mm-hmm. Jo. Och så sista nya produkten jag använder är ju den här concealern från Makeup Mecca. Och alltså den tyckte jag väldigt bra om. Den la sig fint och nej, den får också pluspoäng på den. Och så ja. Det var i alla fall dagens lilla video med att prova några nya saker. Det är så kul att kunna prova lite nytt smink och sådär nu när mitt, ja, dels att jag blev frisk och mitt ansikte börjar återhämta sig lite grann. Så det är kul. Ja, då får jag tacka för att ni tittade. Och så glöm inte att prenumerera innan ni går. Ha det bra. Hejdå!